Ja, i den här videon ska jag berätta om en riktig möjlighet. Ja, det är så att jag har arbetat heltid över 18 år med affärer på nätet. Och det här är idag mitt första val gällande allt jag tidigare sett gällande affärsmöjligheter på internet. Och det här är ett affärskoncept som jag personligen har jobbat med sedan 2014 och det handlar om ett företag som heter Karat Bars International. Och de har länge jobbat med guld som produkt, men nu har man också fått ihop den kraftfulla kombinationen utav guld och kryptovaluta som har gjort det här ännu mer intressant. Men för att återgå då till Karat Bars International så är det ett företag, tyskt företag som har ett huvudkontor i Stuttgart. Det är ett företag som har sina egna guldgruvor, idag tre olika guldgruvor ute i världen. Man är redan idag världsledande inom distribution av guld i små enheter. En liten specialitet för Karat Bars att kunna leverera guld i små enheter, vilket gör det möjligt för vem som helst att kunna köpa och spara i guld. Man har alltså redan lanserat en kryptovaluta på marknaden med stor framgång, finns idag på olika exchanges. Man har också startat upp en egen bank och man har en kryptovaluta-exchange-tjänst som heter Karatbit. Man är sedan länge partner med stora företag som Mastercard och FedEx. Och man har nu sedan september 2019 sin egen blockkedja, Karatnet. Och man utvecklar högteknologiska produkter, bland annat Voice over Blockchain, mobiltelefon och laptop. Man har helt unika ATM-maskiner, eller som de inom Karatbars kallar det för, CEM, en Cash Go Exchange Machine, där man kan alltså växla från kryptovaluta till guld. Ingen annan som har det. Och man har alltså skapat ett ekosystem kring guld och kryptovaluta. Som sagt, blockkedjan är nystartad, Karatnet, och nu ska man alltså koppla ihop då alla tjänster och produkter inom Karatbars-världen till Karatnet. Bland annat till de här telefonerna, laptop, Cash Gold Exchange Machine, men även en tjänst som man har till företagare som vill enkelt kunna ta betalt med kryptovaluta. Så finns något som heter K-Merchant. Och det gör det möjligt för företagare att kunna ta betalt i Bitcoin, Ethereum, även Karat Bars egna kryptovalutor, helt utan kostnader för företagen. Och man har sedan tidigare en Karatbit, en exchange för olika kryptovalutor. Man har alltså blivit godkänd att starta upp bankverksamhet och till det kommer man skapa kortlösningar som gör att det är väldigt enkelt kommer kunna använda kryptovaluta vart som helst genom att använda de här korten. Och en stor nyhet är även att man 2020 kommer börsnoteras på Frankfurtbörsen. Så det här är ett företag som verkligen växer och det händer extremt mycket just nu. Och som sagt, grundidén med Karat Bars har hela tiden varit guld. Att kunna leverera guld till folket, som man brukar säga. Och det kan man göra genom att man levererar de här små enheterna. Och guld är ju det bästa inflationsskyddet som går att få tag på. Våra vanliga valutor, så kallade fiatvalutor, tappar ju hela tiden i värde. Guld är alltid en likvid tillgång. Det går alltid att omsätta guld i pengar vid behov. Varför ska man satsa på kryptovaluta då? Ja, det här är ju någonting som håller på att förändra hela den finansiella världen. Allt började med Bitcoin, men nu sker en enorm utveckling inom det här med blockkedja. Och Robert Kiyosaki, som är en välkänd författare och finansman, har skrivit bland annat att "This is the boom of your lifetime. Crypto is the boom of a lifetime." Det här, man tror, han och många tror att kryptovaluta kommer förändra det här med pengar, som vi ser pengar då, för all framtid. Och Karat Bars, de har sin nisch, de satsar uteslutande på kryptovaluta uppbackad av fysisk guld.
Och den första kryptovalutan man lanserade, KBC, finns redan ute på marknaden som sagt och är redan idag en av de topp 40 som omsätter mest på marknaden. Men just nu och fram till den 15 september 2019 har vi som är Karat Bars-medlemmar fått en ny chans med en ny kryptovaluta som man då kallar för KCB. Och det här erbjudandet gäller fram till den 15 december, för sen kommer KCB-valutan slås ihop med KBC och lanseringspriset är satt till 0,14 euro. Men som Karat Bars-medlem så har vi möjlighet att köpa in oss på den här kryptovalutan till ett betydligt lägre pris vid olika paketerbjudanden som just nu finns på Karat Bars. Och som sagt, det här kommer ut på marknaden då den 16 december och då kommer den finnas på, idag är det 16 stycken olika så här kryptovalutatjänster, exchanges som kommer lista det här. Och det kommer säkert, med all säkerhet, bli allt fler. Ja, vad är då det bästa sättet för att komma igång med Karat Bars? Ja, det är att nyttja någon av de här riktigt bra paketerbjudanden som finns tillgängligt nu och fram till den 15 december. Sen är det över med lanseringen av kryptovalutan. Och då kan man köpa bland annat, de här paketen har varit väldigt populära, så kallade telefonpaketen, där man får den här nya innovativa mobiltelefonen med blockchain-teknologi på köpet. Och man får då, för ett paket, till exempel Impulse K1 paket 3 kostar 2500. Då får du motsvarande värde i KCB plus 100% bonus. Det finns också ett paket för 4000 euro, då får du 120% bonus. Och telefonen på köpet. Sen har vi på DLC Finans tagit fram ett erbjudande där vi även bjuder på vår tjänst inom kryptovaluta som heter Cryptofy. Där vi tipsar om olika köplägen, köp-säljsignaler helt enkelt gällande några av de vanligaste kryptovalutorna. Och du kan ju även besöka sidan cryptofy.se om du vill läsa mer om den här tjänsten. Och där ingår, som sagt, om du väljer att gå med i Karat Bars. Vi har även information på den här sidan, dlcfinans.se start Karat Bars. Ja, det här är riktigt bra möjlighet som finns tillgängligt nu fram till mitten av december. Så jag vill avsluta med den här bilden som säger allt.